Idag tänkte jag prata lite om sociokultur och det som då kallas för tilldelning respektive deltagande i beslutsprocesser. Så när man håller på med ledarskap och organisation, då kan den första grejen som man borde titta på handla om just sociokultur. Vilken typ av organisation handlar det om? Och jag har då jobbat en del både med medlemsorienterade organisationer och vanliga företagsorganisationer. Och de här skiljer sig åt en smula. I företagsorganisationer så tilldelar man uppdrag uppifrån och ner. Och det betyder att i ett idealt förhållande så har företaget ett övergripande mål som är väldigt konkret. Och det där distribuerar man ut då till hela personalen. Så. Man kan också dela ut uppgifter, att det är någonting vi måste göra. Så. Det där varierar ju lite. Det är oftare uppgifter och strategiorienterade saker jämfört med mål. I en medlemsorganisation å andra sidan så har medlemmarna ett behov av att få känna att de deltar i beslutsprocessen. Och här uppstår en liten skillnad. Att vara med i beslutsprocessen och känna att man är med i beslutsprocessen är två olika saker. Man kan ju inte få en hel medlemskår med på mötena, det blir kaos. Men man måste skapa en situation som gör att medlemskåren känner sig delaktiga i besluten. Och det här är förstås en utmaning. Och det hänger samman med att sociokulturen i en medlemsorienterad organisation, den är så att säga bottom-up. Medan då sociokulturen i en företagsorganisation traditionellt är top-down. Och det kan vara så att samma person på förmiddagen deltar i möten i en företagsorganisation och därmed förväntar sig tilldelning av uppdrag eller mål. På eftermiddagen går samma person till ett medlemsmöte och nu sker en transformering. För den här personen vill nu känna deltagande i beslutsprocessen. Jag pratar med jättemånga styrelser och ledare om det här och det är inte helt lätt att få in. Men jag hävdar att det här är första steget som man borde ta innan man sätter igång och till exempel skapar förändringar. Någonting som jag håller på med mycket. Klargör sociokulturen innan man gör någonting annat.